Pernilla, det är så kul att du sitter här i juryn hela kvällen. Du har haft ett hektiskt år. Du har varit på turné med din framgångsrika show, eller hur? Ja, alltså det har varit fantastiskt kul, måste jag säga. Och jag har fått sån hybris, så det blir faktiskt en show till. Just det, det blir det, ja. Mm. Ja. Med samma härliga gäng, bland annat din finaste familjenkollega, Hanna Hedlund. Ah. Men gud, där sitter ju Hanna. Ja, just det, precis. Vad är du, jury, Pernilla? Hörrni, ja. Ja, David ringde och frågade mig. Vi måste gå vidare, hörrni. Vad är det säkert du borde frågat mig? Jag är ju finaste granne. Fanns det något val? Det är musikal. Jag är en van gren. Välkomna båda två. Nu är vi live-tv. Va? Ja. TV. Vi trodde detta var en musikal. Det här är allvar. Det är fem par kvar. Nu har du gått på. Men då fattar vi grejer. Bra, det är ett dansprogram det här. Hörrni, när vi kommer tillbaka så... Det är lättare. Men nu handlar det inte om dig. Exakt! Det!